där uppe bodde Rut innan hon blev sjuk. Oh, it's kind of working. Jobbar du här? Här? På Katarinas kyrka? Nej, jag jobbar på bygget här borta. Så vet du hur man kommer in här där man sitter på begravningssittningen och sånt? Nej, tyvärr. Okej, okay, tack. Thank you.
men jag hade rätt ändå. Det är den här sidan ändå. Det var bra. Egmark eller? Vad sa du? Egmark eller? Harald Egmark eller? Jag vet inte vad han heter efter mig. Känner du honom? Nej. Jag vet vad han heter. Nej, men jag behöver prata om begravningsentreprenören. Har du sett dem? Det vet jag inte. Jag vet inte vem det är. Du vet att han heter Hedmark om du inte känner vet vem han är. Harald? Ja. Han är din annan Harald, jag behöver det. Ja, du ska se. Vem är den Harald? Varför vill du att jag ska veta det? Därför jag känner honom. Jag visste inte att han kände Åke. Är det det ska man föra ut? Kände du Åke? Ja. Härlig man, va? Ja. Vad heter du? Erland. Erland. Jag heter Ditta. Du heter? Ditta. Ja, hej Ditta. Hej Harald. Erdman. Ja, vad är rolig namn. Det är inte ofta man hör den.
Vadå? Inte ofta man hör en sånt namn. Erland. Erland. Erland, okej. Okay. Nej, det är inte ofta. Nej, nej. Vi var goda vänner. Jag ska gå och prata med begravningsentreprenören. Kommer du på sittningen? Var är den? Inte långt härifrån. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Gillar det lite. Hej. Vad heter du? Joakim. Joakim Ditta heter jag. Hej. Ditta. Jag undrar, har ni fått något information om att vi har lagt frågan om att fördröja kremeringen? Nej. Det har ni inte fått. Nej. Vem är begravningsentreprenören här? Alltså, kolla med Magnus. För det är Magnus som har hållit i... beställt begravning. Står du i kö? Nej. Jag tror att det var här. Just det, jag skrev. Ja, det gör vi. Ni stannar på nästa stund. Ja, det gör vi. Ja. Jag har kaffe. Ja. Ja, och alla vi talar om 20.
här kommer det stora kaoset, för jag vet inte hur det kommer att bli. Jag har med mig lite mat så jag kan bjuda. Vad har du för mer? Ja, det är köttbullar, prinskorv. Ja, vi gjorde så att vi tänkte att vi tar med oss lite pepparkakor sådär, så kan man få pepparkakor till kaffet. Herregud, vi tog upp här. Men då räcker det i alla fall. Det är så länge än vad man tror. Ja. Nej, jag har två, tre portioner va? Bara så. Ja. Små Det är en florist. Kan vi nästan säga det? Plocka ihop blommorna. Ja, gör det så vi inte försvinner. Jag ska hålla på henne. Vi ses sen efter. Står i centrum där och vi ska inte missa floristen nu, så vi inte missar henne också. Vi måste inte missa henne som Magnus. Vet du vad jag vet inte? Fråga prästen. Han visste inte. Det var en fin och vacker högtid. Har alla hans vänner och de mesta? Har vi begravningen då? Nej, men det är ju dragtryckt det här verkligen. Var ska begravningen vara då? Ja, det blir min slull. Och enligt omgivningen och hans vänner och älskan så ska han strös här i Katarina. Va? Hans föräldrar är ju strödda i skogsfrukturgården, men hans vänner har ju hans familj. Så att det blir här. Hej. Magnus. Hej, Ola Fekeria. Hej, Magnus. Yeah. Alltså. Ja. Hej. Du ses sen där uppe. Du stannar en stund. Ja, det är medicinen där. Jag fick ut det. Ja, okej. Har begravnings... Vilken är begravningsentreprenörerna här? Och... Ja, de är inte här. De är inte? Nej, det var bara transportören som tar kistan här. De har inte, även någon, de har kommit här. Men har ni fått något beslut nu? Jag vet ingenting. Jag är engagerad inte. Okej. Okay. Det är inte någon begravningsingenjör här, ja. Och Magnus visste inte heller. Men mitt namn är Ditte Retoma och det är ett delikat ärende apropå att vi har ju från Ufolkstinget ett beslut att kremeringen ska skjutas upp och rättsmedicinsk utryckning ska göras. Och jag undrar vem jag ska prata med om det här. Alltså det är ju begravningsbyrån då. Men ingen är här. Nej, men Magnus har haft kontakt med begravningsbyrån. För att vi undrar vad vi ska göra med blommorna också. Mm. Man kan ta med några av dem in i minnesstunden. Hittar ni till Högbergsgatan? Ja, du har ju där just. Så försök få med er folk så... Vad var det för adress? Det var någon som frågade om Högbergsgatan 15. 15, ja. Jag vet vad det är, men nummer 15. Ja. För att det var det att vi undrade här var vi ska lägga blommorna när vi bär ut kistan. Man kan de ligga här? Ja, så han börjar ju plocka ner redan där. Ja. Och ljusen och allting. Ja, vi får släcka dem. Ja, nej. Så frågan är, ska man sitta och vänta? Eller vad ska du sitta med? Nej, men han vet inte. Utan Magnus har beställt begravningen. Absolut. Ja, det vet vi.
Ja, och då är det han som har haft kontakt med begravningsbyrån. Det är dit man ska vända sig för det här. Ja. De ska ju hämta honom. Ja. Så ta det med Magnus. Jag vet att de har pratat om det där med obduktion och grejer. Men jag är inte så insatt i det. Ja. Men Magnus sa att men de är inte här. Nej, för att de är inte här. Men då får man vänta på dem. Hur menar du? De kommer inte hit. Utan de har ingen representant här, men det finns ju ett telefonnummer någonstans som du kan säkert få. Ja, absolut. Jag har det. Du har det, ja. Men det är ju bara, de ringer tillbaka. Jag menar, ja, det är bara ringer. Ja, det är någon här, men det finns. Okej, men det får vi ju. Ja, lycka till. Kolla hur det löser sig. Ja, bra. Tack. Vänta lite, nu finns. Ska jag kunna be dig hålla den bara så? Bara hålla så. Jaha. Jag backar. Fyra man som kan lyfta. Ja. Det är sex man. Sex man. Fredrik Westerberg, det behövs sex man. Sex man. Det ska vara sex man. Eller hur? Eller hur, precis. Vi bara lyftar rakt in och lyftar. Rakt in och lyftar. Jag tror att människor brukar vilja ha det, men jag... Ulf! Det är ju inte där, men det är bara att fyra.
Jag har filmat nästan hela den här processen. Är det, hur ska vi lyfta? Nu är det färdigt. Ja, så. Ja, tack så mycket. Vad heter du? Tord. Tord? Tord heter man. Tord. Ja. Ja. Är du från begravningsbyrån? Nej, jag är bara transportör. Man litar till lavendlar här. Det var ingen representant. Jag brukar alltid ha en representant med. Jag hade blivit tydligen avsagt det. För så här är det, att det är fortfarande oklart hur det ska bli. Och vi har ju urfolkstingsbeslut att kremeringen ska fördröjas. Ja. För obduktionen är inte klar. Nej. Och det är beställt rättsmedicinsk obduktion också. Ja, då får ni ringa till Lavendla, för nu åker ju den här in på, till kremering, men den kremeras inte direkt. Den åker nu till kremering, ja. Alltså. Vart ska du ta den? Vilken kremerings... Det är alltså skogskyrkogården. Skogskyrkogårdens kremering. Ja, ring Lavendla. Det är den byrån jag anlitar. Och när ska han kremeras, vet du det? Nej, det vet vi. Jag vet aldrig. Det är två stora rum, så det är mycket. De kan inte göra det, kanske 15 om dagen. Ja. Men ring Lavendla så fort du kan. Ja, tack så jättemycket. Bra. Om och guden har varit med oss. Ja. Går det bra för dig? Ja, då. Åker iväg sin sista resa. Om han vi får hoppas att han är där helt i kistan. Men ingen fick ju se honom. De var slutat ringa. Ja. Så det var ingen begravningsbyrå-representant här. Asså. Och det är beroende på att det pågår en tvist. Vilka domstolar är offentliga domstolar i Sverige? Både begravningsbyrån och Åkes syster har fått beslut av Östersjö urfolkstinget, åklagaren där och urfolkspolissheriffen rättsmedicinsk obduktion är beställd. Och det har också obduktionsmedicinska verket fått beslutat. Men allt sker som om ingenting har beslutats.
låtsas som om de redan inte finns. Vi får hoppas att Åke var där i kistan idag. Vi hoppas att han är där hel. Och vi får hoppas att han kremeras snart. Hel. För vi fick inte tillfället att kolla och se innan kremeringen. Säkra oss om att han är hel där. Och alla dessa bitar i kyrkan, begravningsbusinessbyråer, sjukhusbusinessbolag har övertagits av främmande makt. Och ingen har sett Åke.